come back. They'll come back. Scheiße TV. Välkommen till mitt crib. Hello everybody. Yes, it's me. The diabolical. The Bismarcky. The one that go out. One, two. I rock the mic. Pauly Zufonte. I'm the M of the A. And every record that I make, I rock and break it your day. To listen to another brother put you in the trance. I'm rocking with my boys. They coming from France. Om vi börjar med köket då. Här har vi min diskbänk. Det är björk, alltså trä. Hugget det själv i min skoga bakom, Sherwoodskogen och sånt där. Och ja, finns det inget mer att säga där. Och här har vi mitt vilddjur som håller bovar uppe och knycker borta från nätterna. Vild liten sate. Ja, den är farlig. Nej. Stor och svart. Och mitt kylskåp då. Ska vi se vad vi har. Vi har marmelad. Ditt måste ljus. Och till det bästa. Lappenkulta såklart. 5-2 år, absolut. Sen har vi väl inte så mycket mer än ripsblå också. Alkohol. Alkohol, mjölk. Vin. Det är också alkohol. Vispgrädde. Tacosås. Ja. Ost! Sen är det inte så mycket mer. Ja. Men frysen också kan vi ta. Här ska vi se vad vi har. Här har vi glass. Smoothiefrukter. Is. Kött och glass. Sparris. Champinjoner. Köttbullar. Is. Sparris, sparris, broccoli. Limpa. Tomt. Ja, jag har inte så mycket mer att visa i det här köket, tror jag. Jo! Min feta 7-tumsmonitor. Det här, det är miljoner alltså. Svindyra grejer. 78 gigs minne ungefär. Får plats med 5 bilder kanske. Ja. Köp en sån om ni vill ha bra grejer. Köp i köket menar. Det blir fint och blommor. Ja, då har vi kommit till rummet. Where all the magic happens, ni vet. Coldfilmer, cykelfilmer. Inte samlag i sängen om tror det. Men, ja. Var ska man börja? Min data. Där jag redigerar allting. Chattar, lyssnar på musik. Kolla på porr. Sen här. Har vi två Xbox. Ett Slim och ett Premium. Och ja. HD-TV, 32 tums. LCD. Min externa hårddisk, 1 terabyte. Och så måste vi kolla en sån här kylgrej nu. Här har vi grejer. Här är grejer man måste ha. Call of Duty 5. Call of Duty 7, det senaste Black Ops. Och så det sämsta, Modern Warfare 2, Call of Duty 6 blir det. Och Call of Duty 4, det är ett måste om man ska kunna överleva här i världen. Det är ju livet. Sådär. Och så här har vi lite mina privata grejer. 106 kvinnor. Slits. Kalender. Välanvänd måste jag säga. Ja, min säng. En liten sketen jävel. Skulle gärna vara större. En trådlöst nätbord, kan man bara lägga så här, styra datan. Yes, yes, yes. Underbart. Underbart, underbart. Och så ska vi se här borta. Blåbok. Med en 50-lapp i. Ja, och så cykelhjälmar från mina cykeltider. Som jag hoppas att vi ska driva vidare i sommar.
Och så har vi kläder. Det är lite så intressant, det är bara tyg. Och med ett minikylskåp. Inte för att jag använder dricka i det, men det kommer. Öl och grejer. Ja, det. Och så har vi gamla bilder från när jag cyklade. Så, ja. Kanske kommer in ett litet cykelklipp sen också. Det vet man aldrig. Jo. Några fler kläder. Plastros. Hjälmlåda men ingen hjälm i, för min kompis har snott den. Ja. Parfymer. Ingen aning om hur de uttalar det här, men det är goda grejer. Goda grejer. Det är lanket, ska du veta. Och så vårat pissiga schema såklart. Fast jag tror det är gammalt, men... Skitsamma, men vi kör resten av huset tycker jag. Häng på! Och så tar vi nästa rum här. Jag vågar inte riktigt gå in, det här är 14-hålan. 14-sänget, så är det en bra början. Och så är det underkläder, mjukisbrallor och allting här. Rosa grejer och smink inför Nobelmiddagen liksom. Men fan har det? 14-bilder. Här, Hannes. Kameraman. Här har vi goda tecken på 14 också. Chapter Shades. Ja, hockeypulver. Min gamla TV som min lilla syster har snott av mig. Jag köpte för egna pengar. Och den här, de här brillorna som... Så ja, nu drar vi ifrån. Det här är snusk, snusk. Här sköter mina business. Kom igen, och mina business. Här tjänar mina miljoner. Och mina business, det går liksom ut på att, ja, sälja porslin. Man tjänar bra. Det är inte bara rörmokare som tjänar bra i livet. Det är porslin också. Nu går vi vidare. Nu är ingen mer här och säger det privat. Och så in till badrummet, där man tvättar hud. Ja, det brukar inte vara så ofta precis, men... Ingen kommentar. Han är en dusch. Dusch. En, ja, glas som man ser igen, fast det söder. Det är skit man med det. Här har vi höjdpunkten och här är det. Saunan, bastun. Här kan man hänga och dricka bira, svettas. Löka, snacka skit. Skitbra, det är lite harviga aggregat det här. Frukt och skitbra faktiskt. Kan man sitta och chilla. Chilla med umgänget som vi ska se snart. Häng på. Så, då ska vi se mitt umgänge. Här hänger vi på dagarna. Dricker. Och ja. Här har vi några som inte finns. Allt från Smålands, Kopp, Spendrups. Här har vi en tv-dåse som inte är som alla andra. Man styr totalt 6 grejer med den här, tror jag det. Och det är TV, boxer, DVD, Wii, högtalare och sen jag kommer inte ihåg julgranen kanske. Här har vi 42-tums Panasonic TV och med ett 5.1 surround-system. Och 2 direktörer och en fet jävla homobas där. Och om du backar lite och kollar upp så ser vi en projektor. Och den projektan är på 152 tum. Nu tänker jag dra ner duken för det är mycket jobb. Men den är i alla fall där. Så det kan man ha lite biokvällar medan man sitter och röker på vattenpipa med öl. Riktig fredagskväll helt enkelt, som jag har fredag i veckan typ. Här har vi också bra grejer förresten. Om man kollar ner här, längst ner har vi fina grejer. Vi har Lauders, vi har Gordons, vi har Ben, Baileys, Tullamore Dew, Medina, Spies, Doolis och absolut vodka. Nämen!
Den här väcker ju lite minnen. Uppsala typ. Kulturnatten. Det tänker inte jag berätta om. Han sov i en gränd. Va? Han sov i en gränd. Här har vi också grejer. Det klickar vi ut sen. Här har ni. Mina tänder. Ja, visst är det. De är inte sköna där ute inte. Jävlar vad mycket smärta det var alltså. Vart så bebrysk. Om man vill ha mig till skolan eller någonting, då kan man ta små shots. Då kan man bli glad och sugen på att jobba och grejer. Det blir roligt att jobba matte plötsligt när man tar lite vodka. Snapsglas. Glas, de här lyser när de har dricka i sig. Och skifta färg fast. Nu ska man inte dricka i tv, det är bara dumt. Ja, vad kan man säga mer då? Tavlor på mig och min syster när jag var... Jo. Tavlor på mig och min syster när jag var liten. Eller... Så, lite. Och ja... Vi har en laptop, en abus, rymmer på anus. Blir man igång med Spotify, bara in i högtalarna. Och så in med riktig tobak där, du vet vad jag menar, det är riktig tobak. Så ja, det var väl allt, här inne i alla fall. Har du satt igång den bara? Nu. Är du med nu? Japp. Ja, det gör jag. Nu ska vi gå ut och kolla på mina vrålår. De som jag plockar brudar med. Åh, det snöar här uppe. In i mitt garage. Här. Den här plockar jag brudar med. Skjutsar på styret och grejer. Den här har jag blivit helt själv för alldeles för mycket pengar. Ja. Ramen är från 2006 och redan är 2008, så det är en ganska konstig kombination. Men det blir lätt så när den här går av. Jag vet inte om du ser på kameran, men det är en spricka där. Det syns inte. Jo, det syns. Ja. Det är annan inte varför jag köper en sån jävla muppisäcken. Men det funkar! Picking hose, you know. Face to face. Sen, ja, feta rims. 24 tum, röda nav, bling bling. Passar asen på BT ska du veta. Knogen på salen, det är lite badass va? Ja visst, jag är lite badass förstår du. Men jag måste ju ha någonting att komma med. Och här har vi ett ännu dyrare hjulpar. Kostar ungefär... var 1600. Inte lika snygga men jävlar vad de håller bra. Inte lika pimp. Dessutom ser jag att de saknar ekrar. Okej, okay, så nu har ni sett min lya. Mina brålåk. Så nu är det dags för er att dra innan det händer något riktigt jävla illa. But you're a scary dude. Okay. Okay.